Tja! Välkommen till Över ett glas. Idag ska vi pröva en svart IPA från Kullens bryggeri. Den kostar 32,40. Den ligger på 6,5%. Det är 33 centiliter. Kullens bryggeri. Svart, tråkig kapsyl. Skitvitt. Vi tippar upp på en gång. Och nej, jag har inte sköljt upp. Skummet var brutalt. Brutalt skum. Vi är ju ett gäng här. Jag har ju... hela panelen här som är med och testar. Så enkelt är det. Den är som Master in Chief Commander Petson. Like a sponge. Du, det var det, som du säger, det var bra skum. Jag kunde inte det. Nej, du är lite för törstig för det. För törstig. Jag är van att gå till baren, inte helt själv. Ja. Typiskt. Och så trodde vi att Petson kunde fick... men det var ju brutalt. Vi fick ju... det är ju mäktigt skum i alla tre. Om vi... så ser vi ju där. Där ser vi alla tre. Så bra syns det. Skum, alltså. Ska läsa då. När du öppnar den här ölen så måste du stanna upp. Ja. Njut av stunden. Ja. Enjoy it. För man vet aldrig när du får tag på nästa. Ja, men det var ju samma. Det här läste vi ju för fan i förra programmet med Kullens. Den kan dela för att försiktigt. Om du vill undvika att få med sediment. Ja, men sediment vill vi ha med, för där är det smalt. Ska undvika. Men vi ska tydligen... men vad ska vi göra med det här? Det är ju en massa skit i det här. Vi, let's dive in. Skit i det här, vi kör skum. Vi får inte vara rädd, Denise. Jag är inte rädd. Nej, men det är ingen idé att dofta på det här skummet. Det kommer inte... ja. Vi tar hand om dig om du tippar. Ja, tack. Dricker man bara? Ja, vi doftar, men det är svårt när det är så mycket skum att få riktiga dofter. Vad känner du för doft då? Men det var bara... sött. Ja. Kaffetoner. Ja. Vi bara läcker vatten här, men det är helt okej. Jag tycker vi har mörkare. Det är nästan kära, men det ska det inte vara i den här. Men jag tycker nästan det. Vill du smaka? Ja. Skål. Vi ses på andra sidan. Ja, men där kommer det där. Den var god. Ja. Det här tycker jag. Ja, men vad fan. Jag passar dig som barn som är fläskläst. Ja, det här. Det var grejer. Det här tycker jag. Jag förstår att det inte är för alla. Men den här tycker jag. Jävlar. Åh. Det här är inte min grej. Ja, men det skulle inte hända så mycket. Det är för mörk för mig. Nej, Kev. Är du rasist? Jag skojar. Ja, jag är rasist. Ja, men det är inte jag. Du har ett biljett hem eller? Ja. Ja. Ja, det är skönt att inte jag är där, för jag älskar ju den här och det är ju svart. Jag tycker på riktigt att den här är CP-god. Ja, det var inget fel, men det är inte min favorit. Upp, inte CP. Nej, jag vet. Man får inte säga så. Utvecklingsstörd, svart, men god. Ja, lite så. Nej, jag tycker den här är jättebra. Vad har jag skrivit om den här? Maltig, rostad, något humlarått, aromatisk smak med tydlig bäska. Köper vi det? Ja, det tycker vi. Det är rätt bra sagt. Konstigheten. Nej, kaffe, tropisk frukt, tallbar, honung och kakao. Kaffe finns. Just det här. Lite kaffe. Jag brukar inte äta så mycket tallbar. Jag är inte heller en tallbars människa på det viset. Nej. Mycket tallbar. Och tropisk frukt är fel i den här. Det är inte riktigt tropisk fruktläge. Nej. Nej, det finns ju inte mycket tropisk frukt. Och kakao. Ja, kanske aningens. Ja. Samma som kaffe. Vad säger hon då? Det är jättebra. Jag tycker det också. Vad hade vi? 6,5%. Det är bra. Ja, lamm eller nöt eller sällskap. Ja, det säger ju bolaget alltid. Kullens har vi tagit upp. Lamm eller nöt eller? Ja, lamm. Lamm och nöt igen. Nej, tvärtom tycker jag. Nöt. Nöt, alltså. Nöt och lamm. Nej, jag vet. Eller nu vart det. Ja, whatever. Let it go. Untappt snittet. 3,05.
Och ratebearsnittet på 2,85. Helt orimligt. Det var dock bara ett betyg på ratebear. Helt orimligt. Jag är inne på, kanske inte topp, men den här är riktigt grym. Det är inte min grej. 3,5. Den är bra alltså. Den är konstigt, men 3,5. Men god. Vad har vi för skala? 1-5. 5 är det. Ja, det är liksom, kan äta det. 7 dollar veckan. 1. Det är så här. Nej. Det är skära. Fast den har inget pung. Men om du fast det vet du ingenting om när jag skojar. Nej. Hade du haft en pung så hade du skurit av dig. Ja. Men... Fyra. Ja, men det är bra. Ja, det är bra. Alltså, jag inte dricker en alla dagar i veckan. Nej. Utan 3 dagar i veckan. Ja. Och 2 gånger på helgen. Ja. 3 gånger i veckan och 2 på helgen. Ja, men ja. Ja, varför inte? Det är så det borde vara. Det borde ju vara en 7-skala. Jaha. Hur många dagar i veckan borde man kunna dricka den? Ja, hur många dagar i veckan kan man dricka den? Exakt. Det borde vara en 7-skala. Ja. Ja, men 3,5. Jag har inte, det är inte min favorit. Nej, jag blir barnsligt förtjust den här. Jag är ledsen det är, jag är glad. Så är lätt. Ja. Men det är en bra öl, alltså, inget konstigt, men det är inte min favorit. Ja, jag tycker den är bra. Jag kanske inte kan göra 5, men jag gör 4,75. Ja. Det gör jag. Det är tungt. Jag tycker det. Ja. Denise? Den var god. Ja, god. Jag har nog aldrig druckit en så här mörk. Nej. Och den var god. Ja, bra. Bra. Vad är det för betyg? 4. 4. Och men jag är lite så här efter. Är det varför eller? Nej, det är jag inte. Det är solsteg. Har du också tagit brännässlorna? Nej. Det får be stå för. Ja. Och vad ger du för betyg då? Alltså, kan jag stänga butiken? Är det okej för er? 3,75. 4. 3,75. 4,75. Bra öl helt enkelt. Pröva den här. Svart IPA från Kullens bryggeri i Höganäs. Testa den bara. Det är bara värt det. Så är det. Och då säger vi väl skål och tack. Vad kul att ni kunde komma. Ja. Skål. Hej. Mm.